Jag heter Helena Ståhl och jag är ordförande i VO College Nordost. Och vi samverkar för att bli en modern och attraktiv verksamhet. Och det i sig är en kvalitetsstämpel att både utbildning och arbetsgivare håller hög kvalitet. Vi samarbetar med alla utbildningsnivåer i Nordost. Vi samarbetar med Komvux, med gymnasiet och med folkhögskolorna. Och för de fackliga organisationerna så är det här ju en unik möjlighet att också se till att deras medlemmar får en kvalitetssäkrad utbildning, att de får karriärsvägar och att tillsammans med oss inom Vård- och omsorgskollege forma den här utbildningen på bästa sätt. Välkommen till Skåne Nordost. Jag heter Regina Bens och är lokal processledare här. Nu ska ni få se vad som är unikt med vår samverkan här i Skåne Nordost. Sofie heter jag, jobbar på CSK Kristianstad och jag är huvudhandledare på ortopediavdelningen. Som huvudhandledare på avdelningen så tar jag emot eleverna och placerar ut dem av avdelningen med mina handledare. Och så är jag där som allmän stöttning för dem i vardagen, både för handledaren och för mina elever. Det bästa med att jobba som undersköterska på CSK är ju då framförallt mina fantastiska kollegor, men också att mitt jobb är väldigt lärorikt och lär mig nytt varje dag. Jag läser till undersköterska för att jag vill byta bana i livet och jag har alltid varit intresserad av sjukvården. Jag vill jobba inom LSS för att jag känner att dels är det betydelsefullt och för att jag tycker om människorna som är där. Jag läser till undersköterska för att jag brinner för att hjälpa andra människor och jag vill vara med och göra skillnad i vården. Folkhögskola är en chans för dig som vuxen att läsa in behörigheter, kanske fördjupa dig i ett intresseområde eller läsa in en yrkesutbildning. En yrkesutbildning kan vara en vård- och omsorgsutbildning och det är en av våra mest populära utbildningar. Vi har dessutom goda kontakter med både andra arbetsgivare och andra utbildningsanordnare. Jag heter Britt-Marie Persson och jag är praktiksamordnare och klinisk lärare på Hässleholms sjukhus. Jag heter Johan Lindblom. Jag är klinisk lärare på Hässleholms sjukhus. Volymbilagan är en planering som är gjord i samverkan mellan arbetsgivaren och lärosätena. Vi har en planerad struktur som alla känner till i god tid. Det bästa med volymbilagan är samförstånd mellan alla parter. Det skapar ett lugn som gör att jag kan fokusera på de viktigaste frågorna. Jag heter Jenny Saming och arbetar som yrkeslärare här på Yrkeshögskolan i Kristianstad. Jag är ansvarig för utbildningen till specialistundersköterska, äldres hälso- och ohälsa. Vår utbildning riktar sig till undersköterskor som med många år i erfarenhet känner sig redo för nya utmaningar och göra karriär inom sin yrkesroll. Tillsammans med arbetsgivaren har vi tagit fram den här utbildningen som är unik. Våra studerande får särskilda förutsättningar att kunna arbeta och studera samtidigt. Jag heter Ulrika Pettersson och jobbar som undersköterska i Degeberg hemtjänst. Jag heter Elma Zuber och jobbar Allo Sommaro hemtjänst. Jag heter Ahmad Hosseini och jobbar som undersköterska i Allo Sommaro hemtjänsten. Jag älskar mitt arbete därför att jag möter många människor varje dag som jag kan öka livskvaliteten för. Jag älskar mitt jobb för att jag gör skillnad i äldres liv och bidrar till deras välbefinnande. Jag älskar mitt jobb och att jobba med människor. Vi söker fler kollegor som brinner för att arbeta med människor. En kvalitetsstämpel inom Vård- och omsorgskollege är att när du har fullgjort din utbildning så får du ett Vård- och omsorgskollegediplom. Och det diplomet gör dig till en otroligt attraktiv medarbetare i alla sex kommunerna.